Ja, Gösta. Han var den dagen förstörd. Du borde vara tacksam över att det finns några rättrogna människor som anstränger sig för att hålla Kalmarbornas fingrar i styr. Från slottet i söder, ända upp till kattrumpan. Ja, det är den enda rumpan ni får lägga fingrarna på. Gottfrid, vilket språk. Språk, jag säger bara som det är. Vad ska korven stå om inte i senapsburken? Mm. Det ska ju vara kallt det här, Harriet. Om du står fram, det måste ju vara... Jaha, har du haft motgång i affärer? Jag tycker du verkar nedslagen. Jävla stor, ja, det är väl klart att jag är nedslagen. Jag ligger ju i rätt process. Vad är det nu då? Det gäller inga. Vilken jävla inga? Din dotter Inga. Hon har gått bakom vår rygg och bekantat sig med en vilt främmande herre, du. Äntligen! Att någon i den här familjen visar lite framåt, Anna, det är vad Kalmar behöver det. Har du blivit fullständigt skamlös här nu? Flickan är 20 år, det är väl bra att de visar upp sin fägring innan den försvinner. Kvinnor är så sena, på de väl torkat ihop så ingen som vill smaka. Och jag förväntar mig nu att du gör din plikt som kvinna. Man får bita hårt i kudden och drömma sig bort en stund, så är det bara. Så är det bara. Men jag är inte bitter, jag är kvinna. Titta vad en olycka. Nu var du ställt inte fint nu! Du måste naturligtvis nödvändigtvis gå och ge mina handlingar till advokat Oset Valentin. Ja, men det visste jag ju inte. Nu är hela glädjedöda Lia på jakt efter den här okända fadern. Stolpa har redan fått upp ett spår. Åh, kära någon då. Åh, kära någon. Ta en tid! Så att du spricker!